5, 4, 3, 2, 1. Start. Vänster 2 plus 50. Vänster 3 plus till höger 4 plus. Höger 6 över krön 50. Vänster 3 minus 100. Krön höger 6. 80. Höger 6 100. Höger 3. Minus, nype minus. Här, 80. Vänster 2. Runt hus. 80. Höger 3 minus. Till vänster 2 plus. Höger 2 plus. Vänster 3 plus. Till höger 4. 30, vänster 2 plus. 50, höger 2 lång i vägskäl. 50. Höger 3. 80. Vänster 3 över krön. 80. Vänster 6. 80. Vänster 6. 80. Vänster 5 minus i höger 3. Till vänster 3. 120. Höger 3 minus 200. Höger 2 plus. Till krön 50. Vänster 3 minus. Vänster 3 minus till höger 2 lång. Till höger 2 över krön 120. Vänster 3 minus 150. Vänster 4 minus 50. Höger 4 50. Till vänster 2 plus. I vägskäl 100. Vänster 5 minus 50. Höger 4 minus 50. Vänster 4 plus upp 50 och höger 5 förbi timmer 100. 30. 100 här, vänster 5, 30. Höger 5 minus över krön 80, vänster 3 plus 80 meter och vänster 3 plus 200. Krön förbi älgton 150. Höger 5 80. Vänster 4 plus förbi vägskäl. Höger 5 50, vänster 3 minus. Vänster 3 minus till höger 3 plus 100. Vänster 3 plus 80. Vänster 4 över krön 30, håll vänster i vägskäl. Ner, tempo minus. Höger 5, höger 3 minus, förlåt. 80. Höger 4, 50. Och vänster 3 över krön i höger 2. Här kommer den, 50. Krön, vänster 3 minus. Till höger 3. Vänster 2. Över sprätt 120. Höger 3 minus. 120 här och höger 3 minus. Nyper något, 50. Vänster 2 plus. Över krön. Och höger 2 plus över krön. Vänster 5, över 50 som nyper 4 plus. Höger 4 plus, krön i höger 4 lång. 50, höger 3. 30, vänster 2 plus. Höger 3 här, 30. Till vänster 2 plus. 50. Vänster 4 minus i höger 4, 50 och öppen höger 1 i vägskäl. 100.
Östersjön 300. Krön 150. Och så vänster 3 plus lång upp. Behåll farten. 400 efter den. Litet krön förbi älgtorn 100 och vänster 5 minus 200. Krön 50, höger 3 minus, lång som nyper över krön. Vanlig triangel. Så har du vänster 2 efter. Nyper över krön här och så vänster 2, 180. Höger 4 minus, lång, nyper 3, 280. Vänster 3 genom bom i höger 4. Vänster 3 genom bom i höger 4. 100. Höger 3 öppnar. Kinks 350. Vad sa du? Vänster 4 plus. 350 här och så vänster 4 plus. Till höger 4 plus. 50. Vänster 5 lång, nyper 2. Höger 4 plus förbi vägskäl 180. Höger 4 plus här förbi vägskäl 180. Nyper något. 100. Vänster 5 plus 150. Vänster 5 över litet krön 100. Höger 5 100. Så öppen höger 2 i vägskäl. Då passerar vi förvarningen där. Till vänster 6 200. Bra kört, kom igen nu. Vänster 5 minus 200. Höger 5 minus. Nyper något 200. Vänster minus nyper något 80. Vänster 60, höger 6 extra lång. I höger 5 extra 50. 250 efter här. Bra. Vänster 5, 1. Och break, vänster 5 plus krön 50. Till vänster 1 i vägskäl. 50 meter efter här och så vänster förvåningen. 50. Vänster 5, nyper 2. 80. Krön höger 2 över bro. Och vänster 4 plus 50. Höger 4 plus, krön höger 4, omgående vänster 2 lång. 50. Höger 4, nyper 3 minus 30. Höger 2 plus. 80 och smal höger 2. 100. Krön till krön, höger 2 i vänster 3 minus,
Till vänster 3 i vägskäl. Som nyper 2 och höger 50. Höger 2 här, 50. Vänster 5. Över krön 50, höger 3, nyper 2. Och så tar vi det lugnt. Så vänster 2, över krön 50 och över krön och mål. Höger 5 till vänster 4 minus. Bra.